Goda! Goda! Är ni från företaget? Nej, jag är sökande till... Aha. Kom du med bil? Vill du ha en mentol? Nej, tack. Goda! Så det är ni som ska intervjua oss? Här är ett kuvert. Som vi har meddelat er är detta den sista fasen i urvalsprocessen för tjänsten som sales executive för Dekia. Gruppintervju, inget problem. Förstår ni vad jag menar? Det är inte normalt. Det är du som inte är normal!